Okay. Está Eric, Lena, Orita, Escadela, Ponititre, Tucson, Kronor, Lena, Escafo, Femton, Tucson, Kronor, Mer, Enrita, Orita, Escafo, Dubbel, Sumike, som Lena, för mycket pengar för får var och en. Ska vi titta på Rita först. Därför det är den som vi vet inte. Så skriver vi X där för Rita. Och sen ska vi få Lena. Vi började med Rita därför vi vet inte hur mycket Rita får. Men vi vet vad Lena, så länge vi vet vad Rita får. Så vi får Ritas, är därmed 15 000. Och sen har vi Erik, som är mycket större än de båda. Så får dubbelt så mycket som Lena, så har vi 2 multiplicerat med x, är därmed 15 000. Alltså, det blir 2x, är därmed 30 000. Okej? Okay? Och tillsammans skulle det dela på 93 000, så vår ekvation ser ut så här. Vi har ju x där, och vi har x där, och vi har 2x där. Så vi har 4x, är därmed 30 000 plus 15 000, det är 45 000. Det ska vara lika med 93 000. Och löser vi ekvation, 45 000 är det, inte 4 500, 45 000. Så vi har 4x är lika med, vad blir det? 1, 2, 3, 8, 8 minus 48 000. Dividerar med 4, dividerar med 4, så har vi x är lika med 1, 2, 12 000. Det här är Ritas. Det betyder Lenas. Lenas blir det 12 000 plus 15 000, det är 27 000. Och kronor är det då. Kronor här också. Och för Erik dubbelt så mycket som Lena, så är det skulle vara 54 000 kronor. Så.